Jaha. Mina damer och herrar, mycket, mycket välkomna ska ni vara till det sista programmet för den här gången i serien Oldsberg för närvarande. Vi kommer att ge er finalen på uppdragen, finalen på Kalles deckargåta, finalen på Baltikuminsamlingen och mycket, mycket annat. Det har varit en trevlig tid. Absolut, ja. Jättekul. Ni har varit duktiga också. Tack så mycket. Vi är nöjda med dig, Ingvar. Jag tycker att ni är stiffa. Ja, tack så mycket. Eller heter du menar tajta. Bra försök. Ja, ja, okej. Tack så mycket. Den här överenskommelsen och kuppen här med Kalle, jag hoppas att det är slut på det nu för all evighet. Det var det enda. Det är så att vi alltså har final i uppdraget, som jag sa. Två stycken personer blev ju utsedda att ägna sig åt skärmflyg under den gångna veckan, nämligen Karin Sidoli och Ingvar Rosén. Vi ska få en liten aptitretare inledningsvis. Varsågoda. Och här ser vi dem under träning i Hästra, en bit utanför Göteborg. Och Karin kommer inte så högt, åtminstone inte i inledningen. Men det är ju möjligt att det kommer att gå bättre framöver. Vi hoppas verkligen det. För vi ska återkomma till det där uppdraget självklart och följa dem såväl under träning som under examen långt nere i Österrike. Skärmflyg, det var tufft. Ja. Men det gick inget snabbt. Har du någonting att säga så här sista programmet? Ja, jag har en sista önskan. Min fallestan. Ja, jag får ju höra den först. Jo, det är många som undrar att varför hälsar du inte i det här programmet? Och då är det så att jag har tänkt hälsa nu idag. Jaha. Och då börjar jag med att hälsa till alla er där hemma. Jo. Det är bra. Hej. Då har ni hälsat. Ja. Och vi har en hälsning kvar. Det är till alla er som bor i Harplinge. Jag har bott där förut nämligen, så att... Ja, jag hälsar till dem med, och speciellt till min bästa kompis Emil Brandqvist som bor där. Hej! Jag har hälsat. Ja, det är bra, Kalle. Det är ju tur att vi har förlängd sändning idag. Ja. Och du, Ingvar, det var faktiskt en sak till. Ja, det gillar du. Jag har sagt till er att nu får det vara slut på överraskningarna. Kroner håller på att klappa ihop. Ramla inte bara för att det kan låta så mycket när världsdelar rasar om guld. Vi har i det här programmet, som ni vet, också artister. Nu är det en sann glädje för mig att presentera en ung, mycket lovande svensk artist. Också väldigt aktuell. Välkomna Lisa Nilsson. Förbi. Stod lite
for the touch. Ha. Varje gång jag ser dig är det som att det stannar till. Och jag vet inte varför. Varje gång jag ser dig känner jag att det enda jag vill är att komma dig nära. Det är samma sak varje gång. Varje gång jag ser dig är det som om allting stannar till. Och jag vet inte varför. Varje gång jag ser dig känner jag att det enda jag vill är att komma dig nära. Tackar, tackar. Ja! Bravo Lisa. Tack så hjärtligt. Lasse Hörreborn sjöng där. Varje gång jag ser dig vill jag komma dig nära. Hon insåg inte att det var fysiskt omöjligt i ditt fall. Det är den dagen idag. Det kan vi också ta återkomma till. Det är två jobbiga timmar detta. Ja! Nu är vi framme vid Kalles deckargåta. Och det är så här att nu ska det alltså vara stor final. Och tidigare i veckan, i onsdags, närmare bestämt, så drog Kalle ur en diger brevskörd, precis som vanligt, den sista finalisten. Jag flyttar mig nu för det var på den här stolen han satt. Nu ska vi se hur det ser ut. Här kommer alltså, titta. Och ska dra en vinnare för förra veckans gåta. Lite svårt det här faktiskt. Och kan vi ha något? Här tar vi. Kalle Sandgren, 11 år, Erskapsvägen 10, 531, 56, Lidköping. Du är väldigt välkommen hit ikväll och deltar i skattjakten. Där gjorde vi ett nytt sånt här snabbt byte. Kalle lämnade stolen och jag satte mig i den. Då har vi alltså 7 stycken finalister som ska vara med och tävla här. Men först, jag vet inte om Kalle Forsberg är ombytt. Hoppas det. För han har klätt upp sig. För att det... Oh. Vad elegant, Kalle. Ja, det var lite stressigt, men vi fixat... Ja. Kepsen där går ju lika bra till det där som hans gymnastikskor gör. Ja, det får du faktiskt göra. Men jag tycker att han, det är skitbra med dem alltså. Jag tycker att Göran och Ken ska ta efter det där. Alltså. Det är bra, Kalle. Det är ordning på dig. Så var lite liksom stil på det. Ja. Ja, det håller jag med om. Det var lite stil på det. Har du någonting emot att vi tar den här tävlingen som du nu ska introducera? Inte ett smack. Nej. Vad var det rätta svaret föregående vecka? Yes, is. Ja, och frågan var? Hur stavar man vatten med två bokstäver? Ja. Många som har sagt att det var H2O, men det var det naturligtvis inte, för det omtalas ju ingen siffra. Nej. Och Kalle Sandgren vann alltså där. Ska du ställa dig vid dörren där och ta emot finalisterna nu när de kommer in? För till att börja med Christian Kärnen, 10 år från Viskafors. Välkommen. Därefter Ted Sising, 11 år från Vara. Välkommen Ted. Linn Ditlevsen, 9 år från Göteborg. Elias Färseth, 9 år från Veddige. Elin Ståby, 10 år. Från Färila. Därefter Erika Lydén, 11 år, Simlångsdalen. Och Kalle Sandgren då, den sista finalisten, 11 år från Lidköping. Ja. Jag ska ta och förklara lite grann och hjälpa lite grann med det i förklaringen av hur det här kommer att gå till.
Det är nämligen så att vi här utanför TV-huset har i ordning ställt 7 stycken kvadrater, 3 gånger 3 meter stora. På den här ytan har vi, eller i, under ytan snarare kanske, har vi grävt ner 3 stycken filmrullar. Varje sådan filmrulle innehåller en ledtråd i en rebus. De är numrerade 1, 2, 3 och ska läggas i den ordningen och förstås i den ordningen också. Om ni löser det så korrekt som möjligt så hittar ni också skatten. Och då får vi se vem som hittar det först. Men nu ska väl du bjuda dem på någonting? Ja, kom så får ni lite varm korv med bröd. Går de över hit och inleder det hela med lite... Du Ingvar, ska jag också ha någon korv eller? Ja, du får ta korv också. Ja, det är riktigt, Kalle. Varm korv med bröd och sen tror jag att de också får ta och slänga på sig lite regnkläder. För att de ska alltså då gå utanför huset här och det är ju lite regnigt dessvärre denna 1 maj. Och så ska de försöka att gräva rätt på de här 3 filmburkarna där ledtrådarna finns i en, hoppas vi, relativt enkel rebus. Och så får vi se vem utav dem som först hittar den här skatten. Ska vi ta och titta där utanför kanske? Och jag vet inte om vi kan få någon bild utifrån så kan vi få se hur det ser ut där. Ja då, där har vi de 7 fyrkanterna. Och där ska de ut och gräva. De får regnkläder och spadar. Och ni får ta och springa iväg sen när ni har checkat korven och sånt där. Och möjligen ta och bege er dit under tiden som alla vi andra tar och tittar på dolda kameran. För nu är jag ånyo golfinstruktör. Ska ni få se. 1, 2, 3. The ball is still there. The ball is still there. Yes, it's very still. I say in Sweden, very still ball. But the chair is not still. The chair is not still. I can move the chair like this. If you are trying to, I can move the chair. 1, 2, 3. Oh, very good. Very good. This is something that you can train on to get balance. Balance in the body. Yeah. If you're sitting on the chair, you always get the balance. Because if you can hit the ball sitting on the chair, you can hit the ball anytime. Yeah, the other thing too. I've done is take care of the chair. 1, 2, 3. Marvelous. With that? Yeah, with that. On the knees and be loose. All the time. Loose. Watch out. You have to move. Yes. Yeah. And when you can't, reckon. 1, 2, 3. Doesn't work. No, doesn't work. I have to try and do it. Daring the hobby that door that hobby. Oh, no, I'm trying to resist it. Och tycker du om den här lektionen? Och fy då. Jag känner mig lurad. Britt-Marie Olofsson som vi välkomnar hit till studion också. Hon har blivit en mycket, mycket bättre golfare efter den där lektionen, det kan jag intyga. Ska vi gå ut och titta på de där hagarna där ute? Där
Där är de redan igång och gräver för fullt, minsann. Och vi ska ta, för att alla tv-tittare och ni här i studion vill säkerligen se den rebus som vi har i ordning ställt till dem. Det där är ju i Kalles by och ett rådjur minus djur. Ja. Och mycket riktigt. Här ligger alltså priset. Nu får vi se vem som kommer in hit och hämtar det först. Det ska bli spännande. Kanske kommer in under det att tripplarna och bandmaskinen nu ska framföra någonting. Det är därför vi har lagt ert stycke just här. You can call me Al. Man walks down the street and says, why am I soft and midnight? Why am I soft and midnight? Rest of my life is so hard. I need a photo opportunity. I want a shot of redemption. Don't end up a cartoon in a cartoon graveyard. Bone digger, bone digger, dogs in the moonlight. Far away, my will and joy. Mr. Beer Belly, Beer Belly, get your smuts away from me, you know. I don't find this stuff amusing anymore. And if you be my bodyguard, I can be your long lost pal. I can call you babe. Down the street says, why am I short of attention? Got a short little span of attention. Oh, my nights are so long. Where's my wife and family? What if I die here? Who'll be my room model? Not in my room model's gone, gone. He ducked back down the alley, so roll little home, little bad face girl. All alone, alone. There were incidents and accidents. There were hints and allegations. And pojkar. Nu är det en stor glädje för mig att presentera en väldigt ung och framstående flicka. Hon är bara 6 år gammal, kommer från Södertälje och har huvudrollen i Astrid Lindgrens Lotta på Bråkmakargatan. Välkomna Grete Havnesköld. Hej. Hej, välkommen. Hej. Vet jag inte, syns du där bakom? Ser ni henne? Ja! Det gör ni, va? Ja. Jag ser henne i TV. Ja, det ser jag. Ja, det är bra. De ser dig i TV. Ja. Hur är det att vara skådespelerska? Kul. Är det det? Hur kom det sig att det blev så här? Mamma, hon tog med mig någonstans. Jag visste inte vart vi skulle. Hon tog med dig till ett ställe och du visste inte vart du skulle åka? Nej. Och så var vi där. Ja. Fick vi prata. Var det många människor där? Ja. Ja.
Och då blir du uttagen? Ja. Ja. Gör hon ofta så att hon tar med dig till ställen så du inte vet vad det är? Nej. Nej, det var första gången det här. Mm. Ja. Hur är det under inspelningarna? Finns det något att berätta om det? Ja. En gång när vi skulle filma, och då skulle föreställa sommar och det var iskallt. Så här, de ringde brandkåren och så sprutade de iskallt vatten och det skulle vara jättevarmt. Så det var jätteskönt. Det var iskallt. Att de gör så konstiga grejer. Va? Hur går det med papperna där, det du ska säga och sånt där? Kan du läsa? Jag kan inte läsa, men jag kan bara läsa lite med stora. Stora bokstäver? Ja. Då får du lära dig hela tiden vad du ska säga. Men de säger det. De säger det, ja. Vad jag ska säga. Det gör de. Vi ska titta på ett litet avsnitt där du blir fantastiskt arg på din mamma. Ska vi ta och se på det? Mm. Mm. Och jag vet inte om du själv har någon möjlighet att se det därifrån, men det får vi arrangera på något sätt. Ett avsnitt alltså ur Lotta på Bråkmakargatan. Det är en arbetskopia det här, och Lotta blir påtagligt arg på mor. Dumma mamma! Nu får det vara nog. Nu går du upp på barnkammaren och stannar där tills du har lugnat ner dig. Nu har väl Lotta ont i magen ändå. Dumma mamma! Jag kläder på. Jag har en gammal tröja som killar och stick. Och ingen mat får man i. Dumma mamma! Lagom åter. Killar och stick. Ja. Du klippte sönder tröjan. Mm. Ja. Och sa att, vad skulle du säga, att det var en hund som hade gjort det? Ja. Trodde hon på det då? Nej. Nej. Hon trodde att det var du. Mm. Då såg vi inte mer det här, men blev hon arg på det sen då? Mm. Sen då gick till affären och rymde Lotta till Tant Berg. Jaha. Okej. Okay. Vad har du för idol? Har du någon sån där från alla barnböcker? Om det är Ida eller Emil eller Tjorven eller... Lotta. Det är Lotta. Mm. Och det har alltid varit så? Nej. Nej. Det har blivit det nu sedan du fick den här rollen. Mm. Hur länge ska ni hålla på att spela in då? När blir filmen färdig, vet du det? Nej. Du bryr dig inte om det så mycket kanske? Nej. Vad är du intresserad av i övrigt? Hästar, hundar och fåglar. Ja, men hundar biter ju bara sönder tröjor. Ja. Och så blir det väldigt mycket hon pengar. Hon biter sönder massor av skor och mina leksaker. Ja, ja. Du, och sen tjänar du mycket pengar på det här, va? Mm. Tar mamma och pappa dem? Nej. Nähä. Får behålla dem själv? Mm. Du, det var jättetrevligt att du ville komma till oss. Och du får gärna sitta kvar här. Och jag tror att vi är påtagligt många som kommer att få se den här filmen när den kommer så småningom. Mm. En stor applåd till dig. Och god tid och tid. Ja, du får nog vänja dig vid applåder, Grete. Tror jag. Det blir nog många framöver, ska du kunna tänka dig.
Det har inte skett någonting där ute, Rolf, i skattejakten nu, nej? Man har hittat fyra orkar. Jaha, totalt, ja. Ja, då får de... Där står tre i bild där, men de har hittat ytterligare en sedan dess. Då får de fortsätta att jobba. Och som sagt, stannar du gärna kvar här, för nu ska vi ha lite andra artister. Det är ett par engelsmän, de är bosatta i Uppsala. De har framträtt på Intiman i Stockholm med någonting som heter Titanic. De kommer direkt nu från England, eller snarare Wales. De kommer där framträda i Göteborg framöver. Keselowski en fisk, mycket välkomna in. Ladies and gentlemen, mina damer och herrar. Ikväll kommer den världsberömda utbryta kungen, the great Keselowski, att försöka slå rekordet för att ta sig ur den här. En tvångströja. Men först, mina damer och herrar, en liten varning. Ni som inte tycker om faror. Ni som tycker illa om lukten av svett. Ni som kanske är vegetarianer. Det här är ingenting för er. Be warned. Men nu, mina damer och herrar, får jag presentera programmets prima donna från Hackney, London, England. Ladies and gentlemen, would you please welcome the great Keselowski? Och medan the great Keselowski förbereder sig fysiskt och psykiskt, vad det han ska göra, så kan jag berätta lite mer om tvångströjan. Världsrekordet hålls idag av den stora ryska utbrytarkungen Barry Wellbeloved, och tiden det är 2 minutes and 15 seconds. 2 minutes and 15 seconds, det är tiden the great Keselowski ska försöka slå ikväll. Vi ser nu the great Keselowski intar det han kallar för sin meditationställning, denna position till att låta blodet att rinna till det lilla som kvarstår av hans hjärna. Vi nu fortsätter med the dislocation of the right arm. They will say the great Keselowski kommer att dra sin höger arm ur leden. Om ni lyssnar mycket noga nu, mina damer och herrar, så kanske ni hör ett litet klick när armen kommer ut. Vegetarianer, ni kan stoppa fingrarna i öronen. You'll clap that, you'll clap anything. Och nu, mina damer och herrar, påsättning av tvångströjan. Nu, mina damer och herrar, ni säkert förstår, jag kan inte knäppa jackan, för ni kanske skulle tro att vi fuskade. Så jag behöver lite hjälp från någon i publiken. Det finns en ung dam som sitter där. Skulle du kunna komma och hjälpa mig? Ja, en stor applåd! Får jag fråga, vad heter du? Kristina. Okej, Britt. Jag vill att du ska knäppa de fyra remmar bakom ryggen. Mina damer och herrar, jag kan också berätta för er. Beundra brukar fråga oss, hur började the great Keselowski med sina utbrytarkonster? Sanningen är, han lärde allting från sin mamma. När han var bara 2 år så stickade hon den här lilla ull. All together now, ladies and gentlemen. All together now. Kom igen. Jättebra. Hur går det för dig, Britt? Jo, men du har kvar den här lilla mellan benen här. Om du kan... Och för herren i publiken som tycker det här lite obehagligt, så kan jag berätta att the great Keselowski har faktiskt undergått en liten kirurgisk operation för att möjliggöra den här. Hur går det? Kan du stoppa det i hålet där? Ja, just det. Okej. Jättetack. En stor applåd. Och nu, mina damer och herrar, behöver vi en stark man från publiken. Finns det någon bodybuilder här ikväll?
Och se nu. Det är en kille som sitter där med glasögon. Skulle du kunna komma och hjälpa oss? Han ser rätt så tufft ut. En stor applåd, mina damer och herrar. Vad heter du? Jag heter Uffe. Right, Sven. If you could do this strap up here as tightly as you can. Now, use as much force. Nu pratar jag engelska, förlåt. Oh, få in den där. And then the hurricane bolt near the Deville. Oh, right, Keselowski, check it. Oh, just det. Så där. Få honom ner. Jättebra. Har du gjort det här tidigare? Många gånger. Många gånger. Vi har en expert här, mina damer och herrar. Jag brukar kunna se dem. Tack ska du ha, Sven. Jättebra. Sven, ett gott råd, stanna inte här efter programmet. Hand in kompis. Ja, håll ihop, ta en taxi hem direkt. Okej, okay. Om vi kan nu få The Great Keselowskis koncentration på det här. Kom ihåg, 2 minuter och 15 sekunder, det är världsrekordet. Så, on your marks. Get set. Go. Ni kanske tror, mina damer och herrar, The Great Keselowski har glömt bort hur man gör det här. Så är det inte. Han ber. Han ber till Gud. För att han vill att Gud ska, ja, släppa remmarna på ryggen där och låt jackan falla till golvet som i ett mirakel. Den teknik kan jag försökt med många, många gånger tidigare. Jag tror inte att det kommer fungera ikväll heller. Vi fortsätter med sin andra teknik. Det här är en mycket snabb spänning och avkoppling av alla sina muskler. The Great Keselowski måste förstås få upp den högra eller dislocated arm upp över den vänstra axeln. 45 sekunder redan gått. Kom ihåg 2 minuter och 15 sekunder världsrekordet. Observera användning av tänderna här, mina damer och herrar. The Great Keselowski över och tränar varje enda tand varje dag genom att tugga mattor. Men när det är över axeln, The Great Keselowski måste nu ta den över huvudet. Han kanske använder en teknik här som han kallar för whirling dervish teknik. Snurrar han runt lite som en fettmaskin eller en karusell, och han hoppas att den centrifugala kraften kommer antingen att ta armen över huvudet eller eventuellt ta av huvudet. Nej, huvudet är kvar. Han är nu på 4 remmar på ryggen. 1 minut och 25 sekunder redan har gått. Vi ska sätta tillbaka armen. Nu måste han försöka få ta i den remmen som är mellan benen. Men vi hoppas att fingrarna kommer ut här. Nej, fel. Nej, ibland kommer den ut här, ibland här. Den ska komma ut här om han ska lyckas med det här. Vi har 1 minut och vi har väldigt lite tid kvar. Greg Keselowski ska gå ner på alla 4. Han övar många övningar i den här ställningen. Men vi har bara 2 sekunder kvar. Han har lite problem här. Kan ni hjälpa mig med nedräkningen, mina damer och herrar? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mina damer och herrar, The Great Keselowski. Tack så mycket, pojkar. Keselowski, en fisk. Som alltså kommer att uppträda här i Göteborg framöver. Fantastiskt det är att han klarar sig ur det, Lasse, du. Ja, vad tungt. Du såg väldigt förvånad ut. Ja, jag har svårt att komma ur mina egna kläder också. Ja. Trots att du har sett det 3 gånger på repetitionerna. Nu är det uppdraget. Nu ska vi få se hur de första dagarna av intensiv träning i Hästra såg ut. Jag har gjort en liten intervju där med Karin Sidoli, med Ingvar Rosén och med instruktören Christer Eriksson. Varsågoda. Ja, här är vi alltså på träning, eller snarare ni, träning i Saberg i Hästra. Intrycken efter de första stapplande försöken? Jobbigt. Fruktansvärt jobbigt. Vad är det som är värst? Ja, det är koordinationen. Armar och ben och titta upp och titta på Christer och hans tecken. Så. Ja, och så får man springa i full fart. Fruktansvärt mycket, ja. Jag har träningsverk i hela kroppen. Ja, det är. Jag vill åka hem. Ja. Vad säger du, Ingvar? Ja, jag kan instämma med Kalle. Ja, Kalle. Utom det att
Jag tycker inte att vi ska åka hem nu. Vi ska fortsätta, Kalle och jag. Så att vi kommer iväg någonstans och får visa vad vi kan. Varför kallar du Karin för Kalle? Jo, det är så här att vi är ju fem grabbar, säger vi. Vi har nämligen inte något rum för någon flicka, så vi är döpt om henne till Kalle. Det måste vara lurigt att ha koll på alla de här snörerna ja, som du har här. Som du har förstått. Titta, som du ser på min overall så har jag inte haft full koll på dem. Nej. Det är min instruktör hela tiden har sagt till mig. Han är mycket duktig och han viftar och han ropar. Men snörerna, de går dit de vill ändå. Och hjälm, det behöver man verkligen. Absolut. Mm. Absolut. Har du slagit i någon gång? Jajamän. Ja, vi ska som sagt återvända när de väl har kommit ner till Salzburg. Där examen, alltså i det avslutande uppdraget i den här serien, ska utspelas i skärmflyg. Vi har ju haft en del makalösa uppdrag. Har du sett programmet tidigare någon gång? Vilket tycker du var det värsta uppdraget? Vilket var svårast? Jag bara sett det en gång. Jaha. Då kommer du inte ihåg vilket det var. Nej. Får fundera på det lite. Jag vet inte om det har hänt någonting där ute med de här skattjägarna, Moni. Ja, stackarna, nu får de komma in. Ja. Får vi se om det är... Här är en på gång. Är det någon som möjligen kan ha löst det här? Oj, vad det regnar. Och så sen hela vägen hit in för att se var den här skatten finns i så fall. För den finns ju faktiskt här i. Men vi är ju inte övertygade om att den personen som nu så småningom kommer att göra entré vet var skatten ligger. Men vi ska väl kanske ge honom en sportslig. Här kommer Kalle Forsberg också springande. Såg vi på bilderna där på väg i gångarna fram mot Studio 1. Nu springer han tillbaka igen. Och där kommer Rolf. Är det några på väg in eller ska vi köra vidare? Är de på väg? Ja, okej. Okay. Då avvaktar vi lite grann här för det är ju fruktansvärt. Ja. Här kommer någon. Vad tror du att den är någonstans? I Kalles byrå. Ja. Hur listade du ut det? Jag fick en by och så fick jag en ren och så minus djur. Så då trodde jag det var Kalles. Ren minus djur? Ja. Du får titta där då. Ja, titta där. Är det alltså som kommer först? Jajamensan, första pris i den här tävlingen. Och stora applåder till Ted. För det här innebär... på det här viset. Till vinnaren i Kalles detektivbyrå. Det är resa, logi, det är ett par övernattningar i Göteborg och det är hela familjen på Liseberg och det är fritt allting. Det är någonting du har sett fram emot, förstår jag. Ja. Ja, det är det. Varsågod. Grattis. Vi vill ogärna göra så här att vi i övrigt graderar de resterande sex, utan då blir de samtliga andra pristagare, tycker jag, så blir de inte för ledsna. Vi ska snart ha en prisutdelning med dem också när de har kommit upp ur leran utanför tv-huset här på Delsjövägen. Nu någonting som ligger åtminstone mig personligen väldigt varmt om hjärtat, och det är också uppmärksammade under de gångna veckorna att en stor del av det svenska folket delar det engagemang som vi i redaktionen har haft för Baltikum och Baltikums barn. Det var alltså dags att nu i veckan som gick överlämna till det estniska folket, till utbildningsministern Rein Loik, gåvorna från Sverige. Här kommer bilder därifrån. 30 stycken containrar. Fullastade med skolmateriel, med böcker, block, pennor och suddgummen och allt vad ni vill. Lastas av i Tallinn. Och fraktas ut i landet.
Det började med en ambition hos en nation att hjälpa till med något. Andra sidans ambitioner att avsöka öra för att göra sig tajlanda. Och när vi tittar tillbaka i historien så inser vi ganska snabbt att det finns band mellan de här nationerna. Ja kun me mõtlesime tagasi, siis me rahvaste suhetel, siis me märkasime ikka, kus sügavad need suhted on olnud. I den ambitionen, när vi märker att delar av världar som omger oss faller sönder, tror jag att det är ganska enkelt att uppamma de känslor och det engagemang som nu kommer till uttryck. Vi frågade dig och vi frågade också människor som har med Baltikum att göra. På vilket sätt man skulle hjälpa till för att göra någonting som egentligen i grunden var bra. Och på din inrådan och på många andras så startade vi den här insamlingen till skolbarn i Baltikum. Det viktiga är inte det att ständigt ge pengar, att ge vete, att ge råd. Utan det viktiga är att ge människor morgondag. Som ett uttryck för det. Och symbol sätta nog den här symbol, men det är det här. Utbildningsministern Rein Loik fick ta emot gåvan från Sverige. Vi fick se folkdansare från Estland. Och här står ägget uppställt på en konstskolgård i utkanterna av Tallinn. Mängder av barn som var oerhört glada över gåvan från de svenska barnen. Kõigile pakisaatjatele muidugi minu poolt veel kord väga suur aitäh ja hästi palju terviseid. Eesti lapsed on sellest väga rõõmsad. Ett hjärtligt tack till alla i Sverige som har då bidragit till den här insamlingen. Tack från alla Estlands elever, lärare och skolfolk. Hej hej! Hej hej, sa Rein Loik där. Och tacket till er alla var innerligt och hjärtligt, det kan jag försäkra. De försäkrade också att transporter av det här materialet kommer att gå ut till de två andra baltiska staterna. Så vi behöver inte vara oroliga för att materialen inte kommer fram till de som verkligen behöver det. Och nöden vad det gäller skolmaterial var påtagligt stor. Andres Kung var också med i det här reportaget. Vi såg ju också där någonting som var ganska gulligt. Dessa estniska folkdansare när de uppträdde. Och direkt när de var färdiga så frågade jag redaktionens utsände Lasse Åhman som var med på den här resan, de fyra flickorna i den här gruppen, om de hade möjligheter att komma över till Sverige och dansa för oss här och nu. För vi fick ju inte se hela dansen där i Tallinn. Åtminstone inte ni. Vi fick och vi vill gärna dela med oss av den upplevelsen. Ave Kaing, Kai Wisnapp, Kristina Tilk, Katrin Järvis, allihopa från Tallinn och Estland. Välkomna in. Thank you.
Vad härligt att se faktiskt. Och nu ska de här fyra flickorna få tillbringa några dygn i början av maj månad i Göteborg. Hoppas att de får det trevligt här innan de åker tillbaka i början på nästa vecka. Jag vet inte, har vi de andra skattletarna möjligen i närheten? Jajamensan, där kommer de ju in. Bravo! Ja. Och så ska det delas ut grejer till samtliga, för alla får biljetter till Liseberg, om än inte så omfattande som Ted som ju vann den här tävlingen. Men Christian och Linn och Elias och Elin och Erika och Kalle, allihopa får ni någonting. Vem blev två? Alla andra. Allihopa? Ja. Alla måste bli två. Vi delar inte upp det på något annat sätt här. Och det måste ha varit lerigt och besvärligt där ute. Var det svårt att hitta någonting? Ja, det var väldigt svårt. Vill ha den? Fann du någon burk? Nej. Inte någon? Nej. Vem var det utav er som tappade skorna? Kommer snart inte dig också. Var det du som tappade stöveln? Ja. Ja. Men du har fått tag på den nu? Ja. Det är bra det. Okej då. Tack så mycket för att ni ville vara med i den här tävlingen. Det tycker vi var jättetrevligt. Och som sagt, följ gärna resten av programmet här nu och ha det så trevligt också på Liseberg framöver. Det är bra. Tack så mycket. Vi har haft dolda kameran tidigare. Det finns ju ingen anledning att gå ifrån det ämnet. Även om vi åtminstone bara tillfälligt har lämnat golfen bakom oss. Och nu koncentrerar vi oss istället på blomsteraffären. Där jag möter följande man. Vi bjuder på rosen. Det var just det jag skulle skaffa till min dotter. En enda bara. En. Vilken? Ja, jag skulle hålla sig ihop med en present. Det var därför jag gick in. Ja, det går fint. Vilken? Ta den. Ni får ta den själv där. För att jag... Jag är bara lärling här. Oh, ja. Så. Ja, tack. Och sen så bör vi ta... Ja, ni kan snitta där nere sen. Ja, då. Nu ska vi se. Det är nämligen helt fritt. Det kostar inget. Det är en sån här PR-grej de kör här. Det visste jag inte. Jag bara gick in för att... Så. Sen kan man ta och sätta tejpe här nere. Jaha. Så överlever den. Ja, vad fint, ja. Så. Fyller dotter av år? Ja. Då måste man ju ha ett lite kort till henne. Har vi kort här? Där har vi kort. Vi ser om vi kan ta något kort. Till exempel åren går men, och så står det en kvinnas fyra önskemål. Vad finns där? Den finns överst där, ser jag. Där ser åren går men. Kan vi titta i den kanske? Ja, den tog. Skönheten består. Ja, gratis på födelsedagen står det. Det betyder att man inte betalar. Gratis på födelsedagen, ja. Hej du. Hej du. Får det vara en ros? Nej, ja, är den gratis? Den är gratis. Den är, det är gratis rosor idag alltså. Ja. Vad gulligt av dig. Ja, tack så mycket. Men så är vi alltså. Men jag har en fråga också till dig. Jasmin har jag presentats med. Ja, du kanske håller på här. Ja, bara ett ögonblick. Men vad sa det? Är det Jasmin? Jasmin. Ja. Skönheten består. Grattis. Kan man säga då att det är från mig? Ja, det är fint. Då skriver jag det här. Så då. Åh. Det var fint. Det var väl fint, ja. Ja. Nu. Där är vi kameran. Ah! Det gjorde du. Det är du. Nu får du detta. Ja. Okej. Vi kommer tillbaka med ytterligare några dolda kameror innan programmet är slut. För vi har ju faktiskt extra 45 minuter idag som jag hoppas att ni känner till. Jag vet inte om ni har lyssnat på radion idag. I så fall har ni hört moderaten Per Unckel gå ut och kritisera Sveriges Radio och Television. För att de ägnar så stor del av sin sändningstid till att bevaka första majfirandet. De menar på inom det moderata partiet, och det tror jag säkert också att ni har läst i tidningarna på senare tid, att första majfirandet i sin nuvarande form har spelat ut sin roll. När kommunismen rämnar och när murar faller i en värld, så har grunderna för detta firande inte längre någon aktualitet.
Av den anledningen så är det två politiker som har varit väldigt vänliga att ställa upp här idag och föra respektive motparts talan. Och vi inleder med, från Socialdemokraterna, Mona Sahlin. 1 minut och 30 sekunder. Ja. Mona. Och förutsättningarna är alltså att du ska försvara det hela. Och nästa talare kommer att ha sina uppfattningar. Mm. Hur många timmar får jag på mig? Nej, vi tänkte en och en halv minut. Ja. Är det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. Det är bra. Ja. Ja, kära vänner. Första maj, det är en dag då det tänks fria tankar. Det är en dag som i över 100 år i hela världen, nästan, har stått för fred och frihet. Första maj är en dag där röda fanor och internationalen i Sverige har symboliserat just fred och frihet. Första maj är en dag som idag, när 2000 i Kungälv, 15 000 i Göteborg, i regn och rusk har gått ut för att säga vad de tycker och demonstrera de känslor som de tycker. Det gör de fritt, och de gör det frivilligt, och de gör det för att det är roligt. De gör det också därför att människor som inte äger tidningar eller som inte har talets gåva på andra sätt ska kunna få demonstrera sina känslor. När första maj började för över 100 år sedan, då fanns inte Stalin, då fanns inte kommunismen. När de trädde till så snodde de här fina symbolerna för fred och frihet och omvandlade första maj till trista, gräsliga militärparader med kärnvapen och stridsvagnar. Nu har de länderna äntligen blivit fria och demokratiska. Och det har det stått på våra första majplakat i Sverige många år. Nu har äntligen också första maj blivit befriat. Nu kan de också tänka fria tankar på första maj. Det är detta första maj är för mig som socialdemokrat. Och gillar inte Moderaterna det så behöver inte de gå med. De kan forma sina egna dagar och tänka sina egna fria tankar. Det här är första maj för mig. Så jag kommer att fortsätta att demonstrera imorgon och många år till. Och som borgarna håller på nu så kanske vi behöver ännu fler första maj. Fred och frihet och fria tankar, det är första maj. Ja. Och du höll det ganska väl innanför tiden också. Det gjorde det. Ja, det är jättebra. Och Per Unckel gick inte att nå idag dessvärre. Utan hans roll som motpart i den här talarstolen intas istället utav Stig Bertilsson. Välkommen in. Vill du ta ner flaggan? Måste jag ha den där? Jag kan ta den. Den är Monas, varsågod. Det är faktiskt så, kära vänner, att det fanns en tid när första maj var allas helgdag. Det var innan man gjorde politik av den i slutet på 1800-talet. Ända sedan medeltiden firade man första maj som den dag man mötte våren. Sen började man göra politik av det, och det kan jag förstå, även om jag tycker att det var tråkigt att en av Socialistinternationalens första åtgärder skulle vara att plocka ut just första maj. Men då kämpade man för 8 timmars arbetsdag, då kämpade man för i ett samhälle klass mot klass. Jag förstår därför att man då ville ha en internationell socialistisk dag. Men jag tycker också att man kan säga att redan när första maj blev helgdag i Sverige, vilket den blev på 30-talet tror jag, redan då tror jag man kan säga att första maj i den bemärkelsen var på väg att lite grann förlora sin gamla roll. Det är nog faktiskt så. Och tänker man efter på hur det är idag, så undrar jag om vi alla är överens om att det är en helgdag för hela det svenska folket när vi hör Ingvar Carlsson, Monas partiordförande, stå och tala om att Carl Bildt, statsministern i Sverige idag, att han är en farlig, arrogant person. Är det någonting vi ska ha en helgdag till? Och han anklagar dessutom Carl Bildt för att gå den enda vägen. Och det ska han säga som inte ens hade någon väg överhuvudtaget. Jag tycker faktiskt därför att Mona och ni övriga, ni kanske skulle fundera lite ytterligare på om första maj har den roll som
den en gång har haft, om det inte finns anledning att fundera i nya banor. Det känns destruktivt det här. Istället vill jag ge ett litet tips och en uppmaning och en rak fråga till Mona. Kan du inte tänka dig att istället ställa upp på att göra Sveriges nationaldag till en helgdag? En helgdag för hela folket. Det är du, Mona Sahlin. Du har lite vatten också kanske. Ja, bra. Tycker du att det behövdes? Nej då, nej, det var ingen fara. Du var några sekunder längre än vad Mona var. Men så mycket större skillnad var det faktiskt inte. Jag tänkte, bara för skojs skull så skulle vi ju faktiskt kunna be publiken här. Jag vet inte, Mats, om vi kan vända några kameror mot dem. De som tycker att Mona Sahlin har helt rätt kan ju räcka upp en näve. Nu ser vi, undrar vem som är domare i den här räkningen. Ja. Ja. Nej. Det är ju, de har ju betalt för, ja, det. Självklart. Och du med. De som tycker att Stig har helt rätt räcker upp en hand. Men hur uppfattar ni? Men de som räckte upp handen nu, de behöver inte demonstrera på första maj. Och de andra som räckte upp handen, de får demonstrera på första maj. Det är frihet, tycker jag. Det är rätt. Och det var tämligen jämnt. Ja, det tycker jag. Men, och visst, det här tycker jag är socialdemokraternas och socialisternas sak i första hand. Det är min personliga uppfattning att det tycker jag att ni får sköta. Men jag tycker faktiskt också att i den tid idag i Sverige ökade internationella engagemang. Tänk att få göra nationaldagen till en helgdag. Den platsar minst lika bra som första maj som det ser ut i Sverige idag, eller hur? Jag bara hörde din partiordförande Carl Bildt idag säga att inte skulle första maj försvinna som helgdag. Det tyckte han var ett dåligt argument. Däremot kan vi prata om nationaldagen, om den ska vara helgdag. Ja. Ursäkta mig, jag ska gå lite. Jag ska gå och ringa radiochefen och begära lite ytterligare programmet. Tack så mycket för att du är igång. Tack så mycket. Det är bra. Det var snällt, David. Det är bra. Ja, det är fint. Ja. Går bra att skylla på chefen ibland. Highlights, uppdragen. Ja, vad betyder det? Highlights? Ja, det är ju höjdpunkter det. Och uppdragen, vet ni, avslutas alltså denna fredag. Men vi ska ta och titta lite grann på tidigare uppdrag. Det är hela vägen, allt ifrån bergsklättringen och framåt, där alltså Jessica Åberg var först ut i den långa raden. Klippklättring i Cassis i Sydfrankrike. Under ledning av instruktören Lennart Kullander. En 150 meter hög klippa rakt upp från Medelhavets blå yta. Och till slut satt hon högst där uppe, Jessica Åberg, i det första uppdraget den 13 mars. Super-G-tävlingar i Vemdalen Björnrike slog härnäst på programmet. Tina Färre och Christer Karlsson var adepterna. Rolf Karlsson och Torgny Svensson var instruktörerna. De var föråkare vid SM i Super-G och det gick också bra. Underbart bra. Gullhåll, fantastiskt. Precis som i en riktig cirkusmanege. Och det är Inge Brack som skuttar i blått. Och det är lilla gubben i vitt. Gullholm och Inge Brack avlöses av Thomas Andersson i freestyle. Berghäner hette de tidigare instruktörerna. Fredrik Andersson var det här. Hundfjället, examen, utmärkt, Thomas Andersson. Nästa plats var Florida i USA. Där Patrik Pansare från Boden
skulle vara med i formationshopp. I en grupp om 20 personer skulle han bilda en ring. Och det är Patrik i röd dräkt. Det här är inte dåligt. Fantastiska bilder. Och vi får också en närbild på uppdragstagaren Patrik Pansare som avslutning på det uppdraget. Härnäst i raden, Sören Mårtensson från Kolsva, skulle lära sig att själv flyga ett flygplan vid Säve. Ulf Rolén och Lisbeth Gustafsson var instruktörerna. Ulf stod för det praktiska och Lisbeth för det teoretiska. Och med Ulf Rolén nere på backen. Häpnadsväckande anmärkningsvärt att Sören Mårtensson på en knapp vecka klarar av att manövrera flygplanet alldeles själv. Närmar oss allt mer landningen ska Sören Mårtensson efter en utbildning på bara 6 dagar klara av sin uppgift. Det är fint att ha de här alla gulskjortorna som har svarat för dessa fenomenala insatser under den här seriens gång. Men det är ju ett uppdrag kvar minsann. Och det är framförallt en träning kvar innan vi går vidare på examen. Vi ska ner till Bramberg i Österrike. För där tränas det. Pittoreskt och vackert, men också tufft. För Karin Sidoli. Är du snäll och flyttar den grejen? Det går säkert sönder. Nej. Nej, jag vet vad jag ska göra. Jag ska lycka till. Hörde du visselpipa? Nej, jag skriker. Du skriker. Släpp fram näven. Ja. Tappa händerna. Tappa linorna. Fixar du det själv, va? Hej då. Ja. Jag bara långa, sakta kliv. Ökar den här för upp där nu. Med springet. Ja. Jag är lite nervöst. Ja, lite nervöst är det nog. Ola Riktun är instruktören. Jag sprang för sakta. Det var en riktig iakttagelse. Här ser vi Christer Eriksson tillsammans med Ingvar Rosén. Så, ser du här va? Fortsätter då. Ända ifrån. Kollar du alla såna här kabinskäl? Både Ingvar och Karin hade skadat sig i fötterna lite lätt under det här uppdraget, vilket försvårade examen en aning. Lår den runt där. Så ska det gå. Ska löpa fritt här. Så. Okej. Ingvar Rosén, skärmen i luften och Rosén också i luften. Bra klarat, men det är fortfarande bara träningen det här. Var ska han landa?
Och så sidolig då. Jajamensan. Den här gången gick det bra. Den här gången kom skärmen upp i luften och Karin lika så. Tjuvu! Gud vad rädd jag blev när jag kom upp i luften. Tjuvu! Skit i häftet, men jag blev först blev jag sådär skiträdd. Liksom. Och så tänkte Christer, var är du? Bra. Och så tyckte jag, gud vad högt uppe. Vatten! Ja, det är bra. Karin och Christ Ingvar alltså under träningen tillsammans med Ola och Christer Eriksson. När det var dags för examen så var dessvärre vädret något sämre, så att det var bara Ingvar som kunde genomföra det hoppet just den dagen. Men Karin klarade ju delar av sitt redan tidigare som vi såg. Men här är det på 400 meters höjd. Dags för Ingvar Rosén att i denna dimhöljda dalgång i Mellaneuropa slutföra examensprovet. Det är därför jag har den gulningen. Ja. Det var bra återordentligt. Det kan inte gå då. Ja, men den drar fram den istället. Jag måste spinna ur den här. Så slipper du ha dem flärdandes. Ja, det är inte snyggt, va? Ska man vara snygg nu? Oh. Sådär, ja. Nu känner jag mig som i ett paket. Okej. Okay. Ja, då kommer jag och Frans att stå en bit ner här. Mm. Så om det är några problem i starten så kommer vi bara att ta tag i dig och så avbryter jag. Okej. Okay. Eftersom det är lite halt. Så vad du gör nu är att du ökar hastigheten så mycket du kan innan du kommer fram till branta partiet. Mm. Och där tar du bara ett par steg innan du lyfter av. Han ser ju väldigt samlad ut, Ingvar Rosén. Skärmen upp. Spring! Kom igen! Äventyrscenter. Släpp! Och så seglar han iväg. Men vart tar han vägen? Vi vet ju inte om han slutför uppdraget. Han bara försvann. Han har startat under alla omständigheter och Karin är nervös. Och dimman ligger kvar vid berget och kvar är också Rosén. En hisnande upplevelse måste det vara. Man måste lära sig på ett fint och väl avvägt sätt hantera sina rörelser. Att lära sig behärska skärmen. Och det har Ingvar lärt sig. Och byn ligger kvar. Fina flygbilder över Bramberg. Vi väntar bara på att Rosén ska landa. Jag tror världsrekordet i skärmflygning är 29 timmar. Men här kommer han. Och han är på väg ner. Och det gäller ju också att i dessa byar i Österrike självklart hitta en landningsplats. Man har ju en känsla av att det kan bli nästan var som helst i det här läget. Och kyrkklockorna hörde vi i bakgrunden. Ingvar Rosén, bara sekunder från att landa i det avslutande uppdraget av denna serie.
och pampiga fina bilder. Bravo! Då ska vi ta in de här. Karin Sidoli och Ingvar Rosén. Mycket välkomna in. Vad har vi instruktören då? Ja, där kommer han ju, Christer Eriksson. Där kommer Ola också. Ola Rickun. Sätt dig ner. Ola, du kan sätta dig där bakom, jag visst. Ja, det var inget lätt uppdrag det här. Nej, det var häftigt och ni fick ont i tårna i början. Ja, bröt en stel tå. Var du rädd? Ja, det var jag första gången, ja. Jätterädd. Men det var ju skönt att få en sån belöning efter att ha sprungit så mycket ner för backar. Att helt plötsligt bara lyfta. Ja, det var det. Det var härligt, va? Ja, det var jättehärligt. Ska ni fortsätta med det? Ja. Ska du också? Ja. Absolut. Absolut. Det här är en sport som är lämplig för alla. Alla åldrar nästan. Lite lagom grundkondition. Och sen naturligtvis bra väder. En fin instruktör. Jag har två stycken av er förresten. Som inte lägger fingrarna emellan. Nej. Det har jag gjort. Men... ja, det är bra. Var du rädd någon gång? Nej, jag tänkte på ditt uppdrag. Och jag var ganska imponerad. Du vet ju det att vi fick ju bara några buntar tyg och lite snören med oss. Va? Ja. Du fick ju en flygmaskin, pilot och sånt där. Ja. Jag var lite avundsjuk, men... Nu när vi sitter mitt i motorn så förstår jag att det var nödvändigt. Ja, det är bra. Ja, pojkar här. Vad säger ni till Strola? Ja, jag måste säga att det har varit ihärdiga studenter. De har varit läraktiga och jag har känt mig trygg när jag har haft dem i luften. Skala var bara att Karin, att det blev lite tidsbrist. Ni såg det här snöfallet och det var det som gjorde. Vi kom hem väldigt sent i natt. Flög i elfte timmen så att säga. Ni är trötta nu då? Mm. Ja. Förstår det. Mm. Vi ska ha fanfar och här kommer Salle med statuetterna. Varsågod Karin. Sådär. Varsågod. Grattis. Och där till Ingvar Rosén. Mycket bra. Ja, gratulerar. Bra. Sitt kvar gärna. För att när du får inte säga någonting nu. Hurra, hurra, hurra. Vår sånga hyllning kvar. Hurra, hurra, hurra. Vi ska väl säga det att det är alltså poliskören här i Göteborg och Ingvar är i vanliga fall med i den här kören. Mm. Ingvar, du trodde att uppdraget var slut. Det är det inte. Det är nu det börjar. Att, Ingvar, han är andra bas och en gudabenådad vissångare. Och vi har gått igenom hans repertoar och funnit att där finns ingenting som passar vid detta tillfälle. Vad menar du med det? Ja, detta är ju ett familjeprogram. Därför så har vi gjort något annat. Jag tänkte överlämna nämligen den här taktpinnen till dig. Och så ska du leda oss i en sång, i en allsång, nämligen Flygarvalsen. Och du kommer att få hjälp av pianisten där. Du säger två takter och så börjar han. Om du vill att programledaren ska vara med så kan du överräcka. Och han kan ju öva här med ett band som vi har spelat in. Ja, under tiden kanske. Just. Jaså, nej. Den är inte lätt den här. Med falska försåt och är oklar
stå. Han får ej svika mig lika glatt dag och natt vid sin ratt. Nastindar komma och tigar gå, säger han sitter en rå. Poliskören. Det var ju en fin samling. Fin samling med människor som kom här. Vi har också massa muggar som vi ska dela ut från Linslusen till samtliga de uppdragstagare som finns här. Men nu kommer de. Här kommer vi. Nu kommer de hela ligan. Vad ska ske nu? Nu kan man ju glömma det här med körschema och tider och grejer. Det är bara till att gå vidare in på nästa papper och säga att det tar aldrig slut. Det är uppdragskören. Det är så mycket Ingvar idag, Ingvar, så vi måste ju försöka tacka för att vi har... Ska man stå? Nej, sitt gärna. Okay. Sitt gärna och njut, så ska vi försöka bjuda på någonting som heter så här. Här sitter Ingvar och här står vi. Här sitter Ingvar och här står vi. Du har ett helt uppdrag. Du är det lyckligaste som finns. Och du vill ta alla barnen i din famn. On a ride on your wings. Men trot om du vill, men trot om du vill. Men du kan göra precis som du vill. Säg bara till. 5, 6, 7. Du kan klättra fritt ibland bergen. Och du kan kryssa frid och på snö. Och du kan rida på öken i manegen. Och du kan friva frid som en ån. Men om du och jag ska kunna leva i ro, måste du sträcka ut din hand. Öppna din famn och kram. Här sitter Ingvar, där sitter ni. Här sitter Ingvar, och här står vi. Ja, det var faktiskt lite rörande, tycker jag. Vad bra det. Tack så mycket, det var fint. Ni kanske tror att jag inte lade märke till saker, men jag märkte att ni kom fel på ett ställe. Okej, okay. Det var jättesnällt av er, det var fint. Jag tror platserna finns kvar där nere. För att det är så fullt i studion i övrigt, så det är nästan de enda platser vi har kvar. Ja, de pratade ju om mitt uppdrag förut. Jag... Gå upp och pröva dina vingar, och känns under arten här.
Alltså gav Ingvar ett uppdrag här förra veckan att han skulle ta sig upp på ett flygplan bara. Det var en ganska svårt uppdrag faktiskt för Ingvar. Han skulle stå på vingen och flyga och nu ska vi ta med er ut till Viareds flygfält strax utanför Borås där Ingvar Oldsberg ska utföra sitt uppdrag. Du bör väl ge mig lite instruktioner? Ja. Kommer vi bort där och se till så att främmarna passar dig och så vidare. Räkna med att dra åt lite grann på den här volymen som du har. Det är väl så nu att alla som i vanliga fall utnyttjar det här flygfältet av olika anledningar håller sig på behörigt avstånd? Det är ju ett så kallat notam om det här så att det finns ju ingenting i området här. Nej. Inte ens fåglarna, de är ju bortkörda. Fågelnotam om? Ja, naturligtvis. Ja. Kan du skrika instruktioner till mig under tiden? Helt omöjligt. Det är omöjligt. Ja. Utan vad vi har, om du känner dig bra, helt enkelt. Då har du vid sidan om dig så tummen upp helt enkelt. Okay. Men är det så att du utav någon anledning skulle tycka att nu har du liksom kört med det här, nu ska vi bara gå ner väldigt fort. Då är det i så fall tummen ner. Ja. Nu mina damer och herrar är jag snart, som man säger i USA, on the air. Helikopterna fladdrar runt omkring oss. Tusentals journalister finns här likaså. Det är en otrolig stämning och en väldig spänning ska ni veta. Nu måste jag nog ta och koncentrera mig på min uppgift. Här tar de sig nu upp i en hastighet av ungefär 120 km i timmen innan de lyfter. De trotsar att tyngdlagen är som ni ser. Kommer lite grann om Dumbo, den flygande elefanten just i den sekvensen. Så här långt. Här kommer de in nu över flygfältet och han flyger alltså här på en 20 cm höjd och det är faktiskt sant. Här fick jag en hjärtinfarkt nästan. Här har det låret gått upp. Låret har gått upp. Och så in för landning och ett fullgjort lyckat uppdrag. Det här uppdraget möjligen avslutat skulle jag kunna tänka mig. Och precis som jag sa i studion tidigare så var det här en fullständig backning. Med bravur genomfört! Ja! Okej. Tackar, tackar. Kamerorna. Tack kärlek. Jag vet hur väl du menar det. Tack kärlek. Kanon. Ja, tack så mycket. Ja, Dumbo. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Och så... Ja. Okay. Tack så mycket. Dumbo den flygande elefanten, jag var ju så. Skillnaden mellan oss är att jag flyger. Men, tack så mycket. Nu ska vi prata lite allvar. För att nu kommer det en gäst som heter Ove Ågren. Och han är ute i skolorna och talar om någonting som heter stunt mot våld. Välkommen in. Om ni bara flyttar i någon utav er eller om det finns platser där, sätt er gärna bakom om det går bra. Gör det. Det är bra. Kom ni fram, Ove. Hej. Ove Ågren är jag som åker runt och snackar i skolorna om stunt mot våld. Och du får förklara för oss. Jag ska flytta på den där också så kamerorna kommer åt dig. Förklara för oss vad det är. Ja, just det. Stunt man mot våld alltså. Jag åker runt i skolorna och försöker tala om det här med parallellerna mellan verklighet och film. Jag har ju jobbat med stunt ett antal år med både film och show. Och det fuskas ju en hel del. Men det här kryper också ner i åldrarna. Barn och vuxna kan i vissa fall inte ta till sig det här på rätt sätt. Man kanske tror att de här grejerna sker i verkligheten. Det är farligt det alltså när unga människor ser på filmer och
sånt här, och alldeles framförallt från USA där de ser våldsamheter och bråk, så ska vi veta det att väldigt mycket av det där är teknik och dagens filmteknik helt enkelt. Ja, den har ju faktiskt gått framåt. Det är en hel vetenskap. Och tyvärr så är det så att man överdriver väldigt mycket. Det räcker inte med att skjuta ett skott eller så, utan det ska vara 10 och man ska helst ta det i slow motion när blodet slår ut och sen filma bakifrån också när kulorna slår ut. Lite för mycket, och framförallt när de här mindre tittar på det. Syftet är då att visa de här unga människorna på skolorna att det är inte så att man går ut och slänger en glasflaska i huvudet på någon, för att de här filmerna bygger egentligen på någonting helt annat. Exakt. Fast vi luras att tro att det är våld. Och grejen är den också att barnen och även vuxna får titta och känna på den rekvisitan vi arbetar med. Det är lite lättare då kanske att identifiera sig. Jag menar till exempel ta en flaska. En riktig flaska i huvudet, det klarar inte en människa av. Det är rent livsfarligt. Men med specialmaterial och liknande så går det att göra de här grejerna. Du, Ingvar, jag ser... Du har ingen mick där, men du kan ta den. För du jobbar ju som polis och sånt här. Och det är klart att det är viktigt att visa ungdomarna att det våld vi ser på tv och sånt där, att det inte är äkta. Har du för uppfattningar, eller tror du att det ligger en risk i att man lär dem att göra det här istället? Ja, risken är med det våld som visas nu att de leds in på helt fel vägar. Vi hade ju det här gamla kända James Bond och andra typer där det var ett milt våld egentligen. Man visade inte de här råa effekterna. Och det där genomskådade också ungdomarna på ett annat sätt. Idag är det grymt och kan leda in på helt felaktiga banor, ja. Ska du visa oss lite, Ove, vad du tänker på och vad du visar ungarna när du kommer ut till skolorna? Jag kan till exempel ta det här med flaskan. Jag vet inte om vi har Salle här någonstans. Finns Salle här? Kommer gärna få en flaska i skallen. Ja, jag kan gå upp här bakom dig. Ja. Sitt du på den. Okej, okay. Du bjuder på den här. Ja. När jag säger till så slår du den här i bakhuvudet. Ja, det här är alltså ingen riktig flaska. Det vill jag poängtera. Det här är alltså fuskglas. Det är sockerplastglas. Ja. Mm. Det är det här vi använder inom film och så. Så där hemma tar inte en vanlig vinflaska, för det är livsfarligt. Det ska man poängtera. Mm. Helt klart. Är du med? Jag med. Då är jag med. Okej, då kör vi. Så. Och då visar man alltså att det som vi ser, det är detta som vi måste gång på gång poängtera egentligen. Att meningen med att du är ute och visar dem detta är att visa dem att det är våldet som finns i tv-världen och i filmerna alltså inte är äkta. Nej. Och ingenting som man ska gå ut och härma. Och ligger det en risk i då att de springer ut med lite plastflaskor? Det är en balansgång det här. Och mitt budskap, och det försöker jag få fram hela tiden, det är det att våga vägra våldet. Det riktiga våldet. För det är mycket knuffar och slag, framförallt i skolor och sådana grejer. Och tyvärr så kommer också det här med knivar och sådana grejer. Och jag har ju varit ute ett tag nu och jag har märkt attityderna, framförallt det här med knivar också, det är hemskt. Du har någonting annat med dig? Jag har en liten vicka här. Tänkte gå och ta en ifrån publiken. Lite hjälp. Ska se om vi kan få hjälpa någon här. Där verkar vi ha en stor stark karl. Om du tar av dig kavajen och kliver ut här. Ja just det, du är i glasögonen där. Ja, kom här. Då ska vi se. Det här är alltså en, ser ut som en serveringsbricka, men det är det inte. Varsågod, kom här. Hejsan, vad heter du? Hej, Roland. Ove heter jag. Tjena. Välkommen. Du har hållit på med sånt här förut, eller? Stunt och så? Mycket grejer? Lite grann, kanske. Men det här, det är ingen vanlig bricka. Det här är specialplåt. Man kan alltså inte ta en vanlig silverbricka eller någonting. Utan det här är specialmaterial som jag använder. När man slår den här i huvudet och agerar till det så kan det se väldigt rått ut. Men alltså det här är också fuskmaterial. Det är vi överens om. Jag vill att du tar den här brickan så. Och jag vill att du ska slå den här, träffa här uppe i pannan. Och du tar gärna i, träffa mitten här uppe. Och då ska ingenting hända. Utan jag kommer agera till det så kommer vi se hur det kan se ut. Är du med? Ja. Ja, James Bond, ja. Vi talar om det. Vi ser ju dem kasta varandra till höger och vänster.
Jag tänkte att vi skulle göra något som vi kallar för handledskast. Det här är ingenting inövat, utan jag ska bara ta lite kort här med dig. En liten kort instruktion. Vi kallar det för handledskast. Man ser hur folk far upp i luften och slår volter och såna grejer. Och det här är en liten grej. Om du tar min hand här. Nu repeterar vi. Du ska alltså upp här och föra min hand ner. Där ska du släppa. För annars håller du med mig ner på golvet. Alltså här uppifrån och ner och släpp. Vi repeterar en gång till. Okay. Uppifrån och ner och släpp. Ja. Släpp. En gång till. Och släpp. Ja. Är ni med? Okej, okay, du är med? Ja. Då kör vi. Ja! Tack. Tack så mycket. Tack. Men som sagt, vi måste säga det också, du åker runt i mängder av skolor och visar alltså att det man ser på film och tv inte är allvar, utan det är fejkat och är uppbyggt på det här sättet. Så det är ingen som ska springa runt och tro att man kan göra så här. Nej. Och många tror och det är det viktigaste. Många tror att det här med stunt och sådana grejer, det är tuffa killar som, ja, springer och slänger sig i väggen i stort sett. Utan det här gäller att ha bägge fötterna på marken och verkligen förbereda sig. Det är frågan om säkerhet, verkligen. Okej, okay, det är berömvärt att jobba mot våldet på alla de sätt, och det märker vi framförallt i dessa tider. Nu två unga människor in på golvet igen. De kommer från Skintebo, Fredrik Olsson och Carl Lindén. Välkomna in. Och välkomna till Sverige i verkligheten idag. Jag befinner mig just nu i Riksdagshuset i Stockholm. Och är det blivit en sån himla röra? Det har nämligen varit ett val. Hur ska det gå? Hur ska det gå? Ja, det undrar alla då. Och är de en som förlorar? Hej på dig. Vad heter du? Ingvar. Jaha. Jag heter Ingvar. Jaha, sa jag. Jag heter Ingvar. Kan du inte säga något annat än detta? Jo, god kväll kära svenskar, det är jag igen. Den manligaste mannen som finns ibland män. Allt vad jag säger är riktigt och rätt. Glöm Kalle Bildt, han är bara en sprätt. Han kan flyga och fara en sekund. För det här kommer Sveriges rapping with tools. Jag är mycket sexigare än Tom Cruise. Come on baby, ge dig sivet. Men Eva, har du blivit fullkomligt galen? Tyst med dig kurtan, stör dig min sång. Jag känner att jag... Men jag kommer igång, alltså, på dig göra det. Det här kommer göra mig mer populär. Alla som påstår att jag är för stel inser nog snart att de har haft fel. Alla som gillar svängig musik, känner du svänger om min politik? Ingvar, oh baby, jag heter Ingvar. Jag heter Ingvar. Jag heter Ingvar. Sluta nu, du låter ju så himla löjlig. Du Ingvar, du håller ju alltid på själv på Carl Bildt och Bengt Westerberg. Vad ska det vara bra för? Håll där för att jobba tillsammans med dem istället. Din spiver! Ja, tillsammans med Westerberg sänkte vi skatten. Hur det gick till? Och det vet alla. Borgarna pratar så dumt abstrakt. De upprepar alltid det de just har sagt. Borgarna pratar så dumt abstrakt. De upprepar alltid det de just har sagt. Men man... För alla är det bättre ställt, pensionären också, eventuellt, jag heter Ingvar. Jaså, då är det slut nu. Det var väldigt vad det gick fort. Åh, nu är det slut, Kurt. Jaha, då är det väl bara att säga. Detta är Sverige i verkligheten. Idag, i Sverige. Har du mycket med dig? Tack så mycket. Tack så ni har. Jättefint. Det är bra. Jag vet, är det Jörgen Mönbäck som har skrivit det här åt er? Ja. Han finns här bland publiken. Kan få en kamera på honom då? Ja, fint. Ja. Kan vi få ett uttalande? Vad sa du? Ett uttalande? Ja, jag är mycket imponerad. Jag kunde inte gjort det bättre själv. Himla fin tycker men jag. Men det kan ju du säga om allting. Vad sa du?
det där jag kunde inte gjort det bättre själv, kan du säga om allting ju? Ja, ja. Alltså, det tycker du ja. Nej, ja. Du kör dem på Kroner istället. Ja, ja. Jag vill göra det. Tack så mycket pojkar. Ja. Hej igen, hej då. Ja, apropå Kroner och tripplarna och bandmaskinen. Ja. Jag vill tacka er så mycket för den här serien. Tack själv. Det var trevligt. Ja, ska vi avsluta med det här Café Lä? Ja. Det har hänt grejer i våran tävling som har blivit en succé. Nu har verkligen jag ligger på laxkor. Ja, de har skickat in till dig antagligen. Äntligen. Det är faktiskt så att folk fattade att nu gäller det att rösta på den låten vi ska. Så sista veckan nu så har det alltså hänt att Sommaren är kort med Thomas Ledin har gått förbi och vunnit hela den här tävlingen. Kanon! Thomas Ledin! Sveriges bästa låt! Ingen lek! Ja, Ledin får ett diplom, skickar vi till han. Och till Marie Nilsson i Norrköping skickar vi en mugg till dig som har röstat bland en av alla dessa här. Nu sjunger vi. Nu kör vi låt. Nu är det Ledin. Ska vi köra dans också eller? Det räcker med den tycker jag. Ja, det var det här diplomet vi skulle skicka, men det ordnar sig. Sådant ögat annor, inte en droppe regn på flera dagar. Glass i min bar, sandaler och kast. Går jag i solen och tänker på dig. Ljusblåa dagar, vi seglar förbi. Sommaren är kort, nästan regnar bort. Men nu är den här, så ta för dig. Solen skiner idag, hösten kommer snart. Det kommer vinden svar. Luften står still. Jag sitter i skuggan, läser gårdagens blad. Snart är det dags för ett hopp i det blå. Få bort sanden mellan tårna och svalka min kropp. Sommaren är kropp. Det mesta regnar bort. Men nu är den här. Så kom för dig. Solen skiner idag. Hösten kommer snart. Det går med vindens fart. Så lyssna på mig. Solen skiner idag.